Tjena tittare, Zytros här. Tjena tittare, Noclip här, och jag har fått äran att göra en shoutout video åt mig själv på Zytros kanal. Och jag tänkte börja lite med att prata om mig själv för att sedan visa lite vad jag gör på min kanal, vilka serier jag har och så vidare. Så jag heter Anders Pros men kallas även för Noclip och är 22 år, bor i en liten stad i Dalarna som heter Falun. Det jag gör på min kanal är Let's Plays utav olika slag, men även så har jag en Minecraft-serie som man skulle kunna beskriva som en i princip en helt vanlig tv-serie som skulle kunna gå på tv med handling och story och allt sånt där. Men mina två liksom main-serier som jag har är WoW på svenska, där jag gör Let's Plays i WoW, guider om hur man skaffar mounts och lite olika saker. Och min andra serie är min Minecraft-serie som heter Helt vanlig Let's Play, som är en relativt udda Minecraft-serie. Och den är inte riktigt som alla andra som springer runt och typ, nu ska vi bygga ett hus, och så bygger de ett hus. Utan den har, som tidigare sagt, story och sådana där saker. Men nu som ett smakprov så tänkte jag visa er tre klipp ifrån min kanal. Första klippet är ifrån Helt vanlig Let's Play. För att ge er lite bakgrund till klippet så är det att vi har sett en lila man på servern som vi spelar på. Som egentligen bara, det ska bara vara jag och en polare som ska spela på den här servern. Men vi har sett en lila man, vi har även hittat ett stort slott som vi tror tillhör den lila mannen. Och nu i det här klippet så går vi in i slottet för första gången. Vi går väl in då? Det kanske är monster. Det är candles här inne. Här var det bokhyllor. Det var väldigt mörkt här inne. Nej. Vi skulle kunna skaffa flint and steel så vi kan tända eld på de här jäkla... Ja, men vi behöver i för sig inte smyga. Nej, det är sant. Ja, vi går väl ut. Oh jävlar, här var en... det var den där lila snuppen var här ute. Gå ut då! Ja. Det andra klippet jag tänkte visa är från WoW på svenska, och för de som lirar WoW så vet de vad heirlooms är för någonting. Och mitt heirloom-handlande, alltså köpande, var inte riktigt på topp när jag spelade in det här avsnittet. Men jag kan ta ut allting. Så. Haste trinket, cloak. Mail! Ja, vad fan! Köpte jag fel shoulders? Fail! Det tredje och sista klippet är från Farming Simulator, och det vi gör i Farming Simulator är i princip allting annat förutom att farma. Så här får ni se hur det går i det här avsnittet. Okej, det var bästa funktionen hittills i spelet. Vänta, putta inte mig nu. Nu ska jag operation. Okej. Nej! Oj, du håller i mig! Jag håller på att backa och försöker! Vad händer? Vad gör du? Nej! Nej! Om ni tyckte att några av klippen var intressanta och vill se mer av klippen, så gå gärna in på min kanal. Den kommer antagligen stå i beskrivningen, Noclip spelar. Första säsongen utav Helt vanlig Let's Play finns ute nu. Det är 14 styckna avsnitt. Andra säsongen kommer inom cirka 2 veckor. Så ta gärna tiden att se igenom alla i första säsongen, så att ni är liksom ready to go när andra säsongen kommer ut. Så ses vi inne på min kanal. Och tacka Zytros än en gång för att jag fick göra den här shoutout-videon på din kanal. Så ses vi. Peace!